Ni har fått värsta genombrottet i år. Hur känns det nu att bli berömda? Det är nu faktiskt mer upp till er att bestämma vem som är berömd och inte, för det är ingenting som jag känner sig direkt. Utan jag känner mig exakt likadan som jag gjorde för 3 år sedan. Förutom att du är här och filmar och alla andra också. Så att det är väl det som är största skillnaden, men någon annan känsla det finns inte. Och vi har ju fortfarande en del drömmar kvar, men liksom den stora drivkraften i allting är egentligen detsamma från början. Om unga, om ni ska lära er spela gura, så lär er själva, det är bättre. Som sagt, som jag sa tidigare, vi är lyckligt lottade att få hålla på med det vi älskar. Mm.